I skuggan av gäddan har abborren klivit upp som ett spännande alternativ till många predatorfiskare. Och nu är det dags för en riktig kraftmätning i just denna art. Det här är första avsnittet någonsin av Perch Fight. Tävlingen där Söder Sportfiske utmanar andra giganter inom sportfiskebranschen. Det är utan snack 4 riktigt taggade team som vi har på startlinjen här idag. Och en stor del av Sveriges abborrelit befinner sig just nu här i Västervik. Vägen till att krönas till kungarna av Perch Fight slingrar sig under 3 dagar i 3 vatten och kommer fördelas på 6 avsnitt här på Freewater Pictures YouTube-kanal. Det här är Perch Fight 2017. Nu kör vi! Perch Fight 2018 presenteras i samarbete med Lowrance, Sportfiskarna, Leech och Mojo Boats. I Perch Fight gäller att fånga 5 riktigt tunga borrar per dag för att placera sig högt upp på listan. Alla abborrar över 30 cm är giltiga tävlingsfiskar och kan räknas in i lagets totalvikt. Poäng delas ut vid varje dags slut. Förutom de 3 deltävlingarna finns även denna tävling, Big Five. Här räknas lagens 5 absolut tyngsta abborrar över de 3 dagarna in och dessa poäng delas ut vid finaldagens slut. Årets tävlingsvatten består av Västerviks skärgård. Dag 2 utspelar sig i ett hemligt vatten där deltagarna får information och sjökort först kvällen innan. Sjö X. Och allt avgörs i det klassiska Kalmarsund. Vi välkomnar in Sportfiskarnas representant Andreas Ollinen som presenterar dagens tävlingsvatten. I Västerviks skärgård så fiskar lagen på kuststräckan mellan Loftahammar och Blankaholm. Här finns det ett varierat fiske med ytterskärgård med kobbar och skär och innerskärgård med grunda, vassiga vikar och slutna glon. I sådana här kustmiljöer så är det ytan av lek- och uppväxtmiljöer som avgör hur stora bestånden av rovfiskar som gädda och abborre blir. De här områdena måste vi skydda. Sportfiskarna arbetar idag också för att återskapa de levnadsmiljöer för fisken som vi har förstört. Det gör vi för att nappen ska dugga tätare för alla Sveriges sportfiskare. Tack alla medlemmar som stöder det arbetet. Härligt Andreas, tack för det fina jobb ni gör. I första upplagan av Perch Fight har vi 4 lag som gör upp om den återvärda titeln. Först ut Söder Sportfiske med 2 välkända ansikten, Niklas Jonsson och Henrik Sandahl. Jag är sjukt laddad över att få ställa upp i Perch Fight och möta alla de här grymma killarna. Det är första gången jag verkligen känner mig lite lost faktiskt. Det här är inte riktigt min comfort zone. Jag är gäddfiskare i grund och botten. Jag har gjort jättemycket abborrefiske. Men inte i de här vitt skilda miljöerna. Och de ställen jag varit på. Och jag är en trygghetsknarkare. Jag vill veta exakt vad som väntar hela tiden. Jag vill veta en plan. Så här ska jag göra på förmiddagen, så gör jag på eftermiddagen. Händer det här så ska vi göra så. Och där känner jag mig inte på något av vattnen faktiskt nu. Men det är galet spännande. Och vi litar helt på min tävlingsrutin och Niklas abborrefiske. Perch Fight är värsta utmaningen tycker jag. Alltså, vi möter ju lag som är jätteerfarna abborrfiskare. Det jag tycker med abborrfisket är att det är mycket mer faktorer som spelar in när man fiskar abborre, tycker jag. Det är mycket mer finess. Det finns otroligt mycket fler tekniker och beten och olika typer av sätt att fiska en abborre.
Och det är olika för alla vatten man kommer till. Det kan vara liksom en sjö som ser precis likadan ut som en annan sjö, men det är ändå en helt annan metod som funkar där. Grymt spännande. Grymt nervöst. Mycket press också, för att man vill ju vinna. Så är det bara. Vi vill ju visa att vi kan det här med abborrfiske också. Teamen har varvat upp motorerna och är redo för fight. Låt oss höra vad de har att säga om dagens fiske. Om vi är taggade? Det är klart vi är taggade. Vi är så jävla taggade så det växer kaktusar i båten. Ja, det är svårt att veta liksom hur man ska lägga upp det. Det är ett nytt område både för mig och för Daniel. Men, och sen beror det mycket på vad de andra gör. Vi har en plan och jag hoppas att den fungerar. Det är vår första gång i det här också. De andra har ju lite rutin sen pikefight, så vi kommer nog att försöka göra så att vi har lite självförtroende. Försöka rappa upp 5 stycken fiskar i en schysst kaliber och sen ta det därifrån och försöka bättra på det. Men det är ingen idé. Vi kommer inte stå och gnugga efter en stor fisk direkt. Nej, fem fiskar på pappret och sen så får vi försöka förbättra dem. Vi måste ha lite bekvämlighet och självförtroende i början. Jag tror vi kommer in i allting är helt nytt för oss och vi ska göra vårt bästa för att göra det. Men vi har en plan. Ja. Det kommer att bli lite olika tekniker tror jag. Vi kommer att köra en del vanligt jiggfiske med shaddar och sen blir det wobblerfiske på grunt vatten och även en del fiske med weedless-riggade mjukbeten. Ja, fördelen är att vi är 2 stycken så vi kan ju alternera tekniker hela tiden och se vad som funkar just där vi fiskar. Vi har beten i alla fall. Vi har beten så vi klarar oss. Det har vi. Vi har haft ett helskotta sista veckan alltså med Söder Sportfiske. De har psykat oss något rejält och de andra har legat väldigt lågt. Det är ju ingens hemmavatten, men efter alla psykningar så känns det som att Söder antingen så bullshittar de eller så har de en jävligt bra plan. Det återstår att se. Vi är grymt taggade. Ja. Nu är det Perchfight 2017. Äntligen! Ja. Så man har väntat på det här. Alltså det är... Ja. Jag är lika nervös som vanligt. Ja, jag har kört 1,5 dags rek i det här området och på ena dagen fått mycket fisk men inte så stora. På andra dagen fått väldigt lite fisk men en jättefisk. Ja. Fick en på 48 centimeter när vi var här och rekade. 1,45 kilo. Ja. En bra skärgårdsabborre. Ruggigt fin borre. Taktiken för idag, för att vi inte riktigt känner oss hemma i skärgården här. Vi vet inte liksom 1000 små ställen och sånt, utan vi måste börja på ställen där vi vet att det är lite större chans att vi får fisk. Det kanske inte blir ett rally, men det kommer ändå nappa på så vi känner oss självförtroende. Det kommer inte avgöras förrän dagen är slut. Så vi måste få 5 stycken abborre på pappret och sen successivt jobba oss upp. Sen kommer våran plan vara lite faktiskt vid lunchrapporten att se om det fisket håller eller om vi är helt lost. Vi har ju ett ställe som vi ska åka till där det är väldigt, väldigt mycket fisk. Där har vi inte fått några riktiga toppfiskar, men vi vet att det simmar stora fiskar där. Jag tycker vi har en bra plan. Vi kommer inte komma sist tror jag. Men vi kan komma sist. Ja, vi får se. Men vi kommer ju alltid försöka vinna. Så är det som vanligt. Det ska bli fantastiskt kul. Det ska bli otroligt roligt och det är ett grymt startfält alltså. Ja, det är fiske. Det är bara att åka ut och kasta draget i sjön och se vad som händer. Jag ska göra allt jag kan, men ja, mer än så kan jag inte göra. Och jag tror det kommer vara gott nog. Det tror jag med. Vi har valt ut en plats som vi tror håller stor fisk. Och jag tror utmaningen blir att ligga kvar där och verkligen liksom lyckas fånga de här stora fiskarna. Det finns ganska många fiskar in i den här vassviken vi ska till. Men vi vinner om vi får upp de stora. Men jag tror tyvärr att det är fler team som har samma taktik och kommer åka till samma plats. Så det här kommer bli stenhårt. Jag tror att Söder Sportfiske blir svåra för att de har tränat väldigt mycket, vet jag. Och, sen har vi ju även Jörgen. Jörgen har ju gjort det här sedan han var 3 liksom. Han föddes ju nästan i bräckt vatten liksom. Jörgen han fångade 2 kilos abborrar innan jag ens hade fångat min första. Och man kan aldrig räkna ut stormrappade heller, de är jätteduktiga. Allihopa är otroligt duktiga, men just Jörgen, jag såg att han nös förut och då ramlade upp en abborre på båten liksom. Helt galet. Ja, alltså extremt taggad. Sjukt skönt att få komma ut på vattnet och tävla mot alla dessa grymma killar igen. Ja, supertaggad. Känslan är bra.
Ovanligt lugn faktiskt, men jag tror att det kommer gå över så fort startskottet går och tankarna i huvudet börjar rulla på väg mot första destination för dagen. Men sen är det bara game on och vi kommer ge järnet. Alltså planen idag det är ju, vi har ett safe spot där vi ska åka och ta upp nu 5 godkända fiskar ganska snabbt. Vi vet att vi har fisk upp till 7-8, kanske till och med 9 hektar där, och under träningen så har vi liksom på 40 kaster vi har 30 fisk. Så att vi har höga förväntningar på första stället. Sen ska vi gå och grinda och försöka ta upp några större fiskar och ändra fiskemetod. Så nu kommer vi gå på jigg från början, lite djupare. Sen kommer vi gå in grund, fiska gräs. Och det är ett kul fiske, ett utmanande fiske. Och ja. Mindre snack, mer verkstad. Perch Fight 2018, nu kör vi! Team AB Garcia hittar vi en närmast inventarie i fight-sammanhang. Tobias Frenstam. Och vid hans sida nykomlingen Robert Robbo Jonsson. Att få möjligheten att vara med i Perch Fight var en stor ära för mig. Att få stå sida vid sida med Tobias Frenstam på hans båt. Professor Frenstam skulle jag säga. Fightas mot Jörgen, Daniel, Mikko, Mattias och hela Söder. Det är en stor ära för mig. Abborren kom in ganska sent i mitt liv skulle jag vilja säga. I förrgår. Vår första taktik är att inte komma sist första dagen. Då har du allting emot dig. All mojo är borta. Dina känslor är låga. Och sen så vill vi bara se till att fiska oss framåt. Där vi än hamnar och vinna. Vi vill vinna både Big Five. Vi vill vinna hela. Det som jag tycker är så speciellt med abborren som fisk är att den är så himla lurig. Man kan verkligen stå på en grynna, man kan vara i en vassvik och det kan vara väldigt många och väldigt stora abborrar där. Men har du lite fel tyngd på jiggskallen, du har fel färg på wobblen eller du fiskar betet för fort, då kommer du inte få någonting. Och det kan stå någon annan i en båt bredvid och fullkomligen skopa upp fisk. Abborren, det är den fisk där det verkligen märks vem som kan se de här väldigt små detaljerna i fisket och använda dem till sin fördel. Kom det en lite bättre abborre här på katten. Och det är riktigt hett här nu i morgonljuset så att regeln i den här tävlingen, de är så här att att det nappar väldigt mycket, då är det okej att lägga undan en fisk i 5 minuter innan man väger den. För att nu kan det vara så att nu kan det hugga en lika stor på nästa kast. Nu är det ju skärgårdsfiske här idag i Västerviks skärgård. Och man kan säga det att en stor skillnad på mellan sjö och skärgård är att skärgårdsfisket enklare att lokalisera abborren. Handlar mer om att ligga på kanske en plats och bara lyckas fånga dem och lyckas fånga lite större fisk. Insjöfisket handlar också om att fånga abborren, men där kan det vara mycket mer lynnigt vart abborren är. Man kan säga att abborren lever lite mer mångfaldigt i en sjö, att den kan äta kräftor, den kan äta fisk och den kan både jaga vassnära och på djupet, men i skärgården så är det som så att de största abborrarna, de är i regel inne i såna här mer grunda vikar. Och framförallt nu tidigt på hösten. Jag satsar ju väldigt mycket på att köra den här amerikanska metoden som heter jerkbait. När man fiskar med en wobbler som faktiskt går sida till sida. Och
Jag tycker mig se att man kan få väldigt fina abborrar. Jag tror den här är lite bättre. Man kan få lite finare borrar. Den satt lite på sniskan. Och det är det som händer med jerkbait ibland. Att de ena kroken faller ut lite utanför abborren. Så, men fantastiskt bra bete. Jag använder en som heter Berkeley Cutter. Kör gärna lite mörkare färg som nu när det är ganska ljust mitt på dagen. Har ganska klart vatten här. Lite färgat men ändå klart. Så det ska bli väldigt kul att se om jag lyckas få någon riktigt fin på den här katten här. Kul kommer komma. Ja. Alltså jag dammar upp fisk kontinuerligt på katter nu, Robbo. Ja, jag ser det. Men, kör 2 till. Men det är inte damma upp de stora. Bra Robbo. Bättre eller? Nej. Lite lös. Vår taktik här idag är att vi kör ett referensbete som är det här Berkeley Powerblade. När vi var här och tränade så drog vi hur mycket fisk som helst på det. Och likadant idag. De bara dammas upp. Eller hur Tobbe? Ja, de dammas upp. Men problemet som vi har idag är att de är ganska små på Powerblade. Därför kör han med cutter och han har mycket riktigt tryckt upp den största. Men vi fortsätter ändå köra med Powerblade med referensbetet. Jag har ju gett så fruktansvärt fina fiskar hela säsongen. Det ger otroligt mycket fiskar och chansen är ju även att en stor kliver på. Team Abu hittar fisk på direkten och väljer att sumpa borrarna för senare invägning. Westin verkar ha samma plan och sätter press på laget. Det är helt otroligt att vi hamnar i samma mar och på samma så fläck. väntat. Jag är glad att det bara är ett team. Ja. Samma fläck dessutom. Ja. Det är nästan lite komiskt. Ja. Vi ska väl köra längre in, va? Vi kastar oss inåt. Så vi inte kör över området för mycket, eller? Ja. Vad börjar du med, Jörgen? Jag börjar med Stanley, så kan du börja med wobbler, så ser vi hur det utvecklar sig. Ja. Rawbite. Högt rassel. Ett igång. Bra sökarbete. Oj, jag har massa abborrar efter. Har du det? Ja, de var stötte på bete bara. Då blir det wobblerfiske. Men vänta, kasta med Stanley här istället. Du har inte kastat in här än. Ja, visst har jag gjort det. Men de var bara stötte på bete. Prova ett annat bete. Jag har ju inte slängt där du slängde. Nej, just. På just den här platsen hade faktiskt Daniel en riktigt stor abborre som följde efter hans bete när vi tränar. Ja. Det är fint. Ja, Fint mycket område. växtlighet här. Nybörjare i formatet, men knappast några duvungar när det gäller abborrfiske. Rutin är något som finns i överflöd i laget från Westin med Daniel Nilsson och Jörgen Larsson. Abborren är en av de första fiskar som verkligen gav mig inspiration och glädje. Jag fångade min första stora abborre vid riktat fiske en marsdag 1981, 14 år gammal. Och den fisken hade jag drömt om redan många år innan dess. Och sen har den följt mig genom hela mitt fiskeliv. För Perchfight inspirerande, spännande, nervöst. Man vet inte riktigt vad man ska förvänta sig. Det är nytt för mig och min teamkamrat Daniel. Jag tror att våran största fördel är att jag och Jörgen kompletterar varandra. Jörgen är mer lugn, metodisk, han tänker igenom varje detalj. Medan jag är lite mer så att jag kastar mig in i situationen med omtanke visserligen, men jag tror vi kompletterar varandra väldigt bra. Under de senaste åren så har det kommit många nya metoder till svenska marknaden.
Dropshot, Carolina, Texas. Det här är inte trender. Det här är verktyg. Jag hoppas att Perchfight kommer att inspirera er och visa er när ni ska plocka fram de här verktygen och utnyttja dem. Området som vi har valt här nu som första plats idag är en väldigt långsmal mar som delas av flera grunda sund. Så det är mycket olika sorters, man kan fiska både lite halvdjupt, djupare och grunt som vi gör nu. Och där vi har valt att börja här nu så är det är en ganska jämnbred mar, men i mitten här så går det ut som en udde. Så det blir en riktigt fin struktur liksom mitt i allt det andra monotona. Nu har jag fisk. Ja. Nej! Är det sant? De tar inte ordentligt. De tar så jäkla försiktigt. Där, igen. Kan vara godkänd. Jajamän! Yes! Första. Fan vad nice! Då är vi igång. Ja! Tar du och löser det här så fortsätter jag fiska? Ja. Mot Royal Kasta Stanley. uppåt där. Där är fisk där. De tar Mot försiktigt. spetsen, eller? Men... Vad sa du? Mot spetsen här ute. Ja. Lite höger om Stanley the Stickleback. Nice. Motoroil. Ska vi se om vi kan klara ut det här med vägningsprocessen. Hyfsad kondis på dem. Ja, den var fin. Bra första fisk. Jävligt bra första fisk. Absolut, en trevlig fisk att börja med. Fiskar du den aggressivt eller lugnt? Ja, rätt så aggressivt. Mitt emellan kan vi säga. Ska vi se. Nice. Var inte så jävla dålig. Jävla bra start. Då var de ju större de vi fick förra gången. Fan vad nice. Välkonditionerad fisk. Helt klart en godkänd startfisk tycker jag. Verkligen. Ingenting att klaga på där. Nej. Fiskar man abborre så här på kusten så får man inte vara rädd för att ibland lägga sig mitt på en fjärd. Det handlar mycket om vad det är för djupförhållanden runt omkring. Och i den här fjärden då är det mycket grundområden, väldigt mycket växter. Och det är ju som bekant lek- och uppväxtmiljön för många småfiskar, typ mörtlöja. Och om man säger den stora abborren, de parkerar inte riktigt upp inne i det här gräset. Utan de ställer sig gärna lite utanför. Typ som här. Här är liksom en hölja mitt i fjärden. Och det är här de parkerar. Och kanske inte nödvändigtvis jagar. Men ligger man här och nöter, ja då får man dem. Rivstarten från Team AB Garcia ska nu få bekänna färg när grabbarna väger in för första gången idag. Ta de fem, ta allihopa bara. Ja. Bättre fisk. Bättre? Ja, men kör du bara, kör du. Ha? Kör du bara. Jag tar den här. Vilken är det där? Den stora. Är det 560? Nej. Jag har skrivit upp 560, 460, 550. Ja. $770. $2,960 gram skrapar de ihop. Och även om det inte är några jättefiskar är det ändå betryggande med ett fullt papper så här tidigt i tävlingen. Under tiden sonderar Rapala terräng och försöker ringa in vart fisken befinner sig. Hur känns det? Hur tänker du att de... Alltså det jag tänker är det att jag vet ju att... Det var ju bra. Ja, skitbra. Det gick av. Vad var det som gick av? Vad sa du? Vad gick av? Fästet. Okej, ja, det går ju att använda. No. Ja. Jag trodde där att den var obrukbar. Ja, jag med. Då hade det känts lite bra. Ingen ekolor och ingen elmotor. En liten grundstötning, ja det är kanske det som krävs för att väcka björnarna från Dalarna.
Team Rappala representeras utav Mikko Seppinen och Mattias Holgersson. Målet med Perch Fight, det är ju egentligen att vinna. Alltså vi ställer ju upp i det här för att vi har ju en ambition att vinna. Men samtidigt så handlar det om så jävla mycket annat. Det här gemenskapen, ha roligt på sjön och framförallt att hitta det som funkar för dagen. För det är verkligen så i abborrfisket. Gör du fel, då får du ingen fisk. Till slut när du hittar det så kan du bli rikligt bedönad. Våran styrka i Team Rapala Storm är bredden. Vi har fiskat i alla möjliga vatten under de senaste åren och tävlat ihop oss riktigt bra, även på internationell nivå. Abborren för mig är en ganska ny utmaning. Jag har varit en gäddkille hela mitt liv, men intresset och potentialen jag ser i abborrfiske har bara vuxit de senaste åren. Så det ska bli riktigt kul att få chansen att mäta sig med de bästa. Jag börjar med en ny jigg från Storm som heter 360 Largårdshad. Det här är 3-tumsversionen. Till det har jag en 18 gram skalle för att vi ska fiska av en kant på lite djupare vatten. Så vi börjar med det och Mattias kör en annan typ av shad som han visar här. En 360, det här är minnow så den har lite mer tunnare profil. Lite mer ettrig gång och sen har vi en attraktionstail då. Så kan man fortfarande ta bort flärpen här så man får mera fladdran igång då. Och många gånger är det det som är bäst för abborren, så jag kommer redan nu ta bort flärpen. Ska vi åka upp där mot kanten och så ska vi ta första borren förhoppningsvis. Just nu så fiskar vi av en brant som går in från ett sund. Så att jag låter jiggen gå ner till botten. Bara veva 2 tag för att få jiggen att lätta från botten och pendla ner längs sluttningen. Vi har ju haft ett lågtryck som har kommit in nu och då är det oftast väldigt effektivt att bara små hopp så att de liksom följer efter jiggen och tar den. Görkar man för mycket med spö och sånt där, då kan många gånger de vara så försiktiga så då går de inte att ta jiggen. Så att små veva utan längs branten. Sen får vi se under dagen vad som går, men oftast brukar det vara en effektiv metod när man fiskar av en brant så här. Det här med tävlingsfiske och sånt, vi alla gör ju det för att först och främst fiskar vi för att det är så sjukt roligt och det är liksom allt det där. Men sen är det någonting inom den här tävlingen och att man möter andra fiskare och liksom sådär. Och att det är ju liksom, man mäter sig mot andra men samtidigt så är det adrenalinet och allt det där som ger den det. Och sen liksom får du bucklan där. Det är ju en bekräftelse också att du har gjort någonting bra och du kan liksom, för hur den är så man strävar ju hela tiden att bli bättre och fånga mera fisk och få större. Läsa vatten på ett mycket snabbare och bättre vis. Men ändå inte losa glädjen i hela liksom. Ja. Man nördar in sig på ett roligt vis. Ja. Alltså att komplettera varandra i tävlingssammanhang är ju extremt viktigt. För visst, vi kanske tänker mycket likadant i liksom tävlingsupplägg och vad vi ska söka fisk och sådär. Men sen har man lite olika fiskestil och man har några metoder man gillar mer än andra. Och då blir det hela tiden att man varierar och till slut hittar man rätt liksom mönster för dagen. Och gör man samma sak hela tiden och bara går gamla banor och sånt, då blir det oftast inte bra liksom. Det var det hugg som... jag funderar om jag hade förra kastet, men jag vågar inte säga om det var det eller inte. Att komplettera varandra är A och O liksom. Ja. Och det är det som våra grundtänk är lika. Men sen, vi kan säga att vi är till 85% lika i vårt fiske. Sen det där sista skiljer. Och sen är vi också sådär, det är därför vi argumenterar rätt så hårt med varandra ibland i båten. För tycker Mattias en sak och jag tycker en annan sak, så måste vi motivera det till varandra. Därför blir det så här, ja men vad fan i helvete, jag vägrar att göra det där, det verkar inget bra. Ja. Och liksom, ja men varför? Och det slutar liksom nästan alltid med att vi kommer fram till något som att, ja okej, du tänker så, ja men då förstår jag, ja då är jag på. Rappala har valt en exponerad plats med djupare vatten, till skillnad från de andra teamen som gått in i marerna och fiskar grunt.
betesfisk. Där igen, jäklar vad betesfisk det är där nere. Bara smattrar i linan. Det är frustrerande att fiska cranks över gräsbotten för man får ju skräp på hela tiden. Men vi tror att det kommer vara värt det. Där missade en. Kom igen. Där, nej! Jo, är det på? Jag har den. Bra. Ja, Niklas. Fin eller? Nej, för fan, det är gädda. Gädda. Jag bara tänkte... Men jag tryckte ner en tallon för vi kommer glida iväg. Oj, oj, oj. En piker. Mm. En abborre i den där storleken, då är vi hemma. Då är vi med. Vi har räknat med att på 4 kilo i Västervik, då ska man komma långt. 4 kilo? Ja. 4 kilo är 5-8 hektar i snitt. Och då tror jag man kommer långt i Västervik. Ja, bra. Bättre? Ja, det är bättre än det förra. Nej. Den andra kändes så jävla skum när den hamnar lite på sniskan där. Det är ganska hårda knickar faktiskt. Det finns något att giant. Men, ja, kan faktiskt vara rätt bra ändå. Åh, fastnar en massa. Skid, men det är en 5 hektar. Snyggt. Vi springer på dem. Slukar på rätt bra. Det är inget giant, men jäklar vad de vill äta när man väl springer på dem. Det är inget snack alltså. Det är stenhårda hugg och så är jiggen i munnen. Hela skiten. 570. 570? Ah, där 560. Det är så fint. Bra enkelt. Tar vi hem den. Nu tripplar vi sizen. Oj, den där tog i droppet. Precis där nere är längst ut i kastlängden. Det är inte längd. Nej. Ja, det var ingen winner perch. Jag tror inte jag hade längden inne heller. Ja, oj. Tjonga i. Bra. Det här är lite bättre fisk tror jag faktiskt. Alltså, borde vara, jag vet inte fan. Borde vara en 5 hektar i alla fall. Skrua lite på sidan. Här, tunga knyckar på den här kan jag säga. Alltså. Det gillar jag att se. Jo då, vad är största hit också? Ja. 600 gram eller? They're getting bigger. Men jiggen sitter ju verkligen alltså inne i. De äter liksom. Samma jigg? Ja. Perchfight-jiggen. Kolla vad vackra de är. Va? Otroligt fina. Så härligt att de tjongar i bara riktigt hårt alltså. I love it. Söders Sportfiske ger sig in i matchen på allvar och nu har de hittat ett stim med riktigt huggvillig fisk. Vi har gjort en alldeles hisnande upptäckt. Vi trodde att det var Söders som vi hade som låg bredvid oss här. För både Söders och Westin har mörka aluminiumbåtar. Men det är Jögga och det är Danne från Team Westin som ligger här och flåsar oss i nacken. Och det känns inte jättebra. Nej, men jag tror att vi kan slå dem. Jag tror det är ett bra tecken att vi har Jörgen här. Jag tror också det. Alltså det där, de är rutinerade killar på att fånga stora fiskar. Så. Ja, fisk. Det är hovläge. Ja, det var 3 fiskar till bakom den. Ja! Gött. Gött jobb där nu. Nice, man vill ju fylla pappret liksom. Du är igång nu och fyller på fullt. Jajamän. Ja. Det är varje kast. Det är bra. Varje fisk vi får aktiverar ju fler fiskar. Så. Ja, precis.
Jag gillar att fiska wobblerna väldigt hårt. Slå med spöt och sen ta upp slacklinan med veven. Så. Och det är alltid i pauserna det hugger liksom. Ja. Och Jörgen, han fiskar en lite sävligare. Gör lite mer vevstopp, vevar. Stoppar, vevar, stoppar. Vänta, där är en uppgradering. Nej. Antona är vev. En stor eller så är det en gädda? Skitstor. Den är bättre. Kanske en Ja, det där är uppgradering. Där är uppgradering! Bra Jörgen. Jag vet inte om det är en uppgradering. Jo, det är en uppgradering. Helt klart. Vi hoppas på det. Ja, utan tvivel. Du är helt säker? Den där är jag säker på. Fan vad du är säker. Ja. Ögonmåttet är bra. Jag brukar alltid dricka med måtta så jag känner honom väl. Du snackar ditt skit. Nice. Satt bra. Nej, tyvärr tror jag inte att det är det. Jo. Vi ska se. Alla dagar i veckan. Också lite slankare i kroppen. Man skulle vilja ha de här som är lite högre. Den är grov och fin men den saknar lite höjd. Men fin abborre, absolut. Då släpper han igen. Berätta något för mig som jag inte vet. Något personligt. Om mig? Ja. Jag dansade ballett när jag var liten. Lägg av. Det är sant. Det är sant. Jag har 2 olika storlekar på fötterna. Jaha. Jag har ju 38 på vänster och 46 på höger. Och det fanns inte. Nej, jag skojade faktiskt. Nej, jag ljög gjorde jag. Jag ljög. Det är en stor skillnad. Du har inte dansat ballett? Nej, klart. Ser jag ut som en kille som har dansat ballett? Du har ju massa ballettbilder på telefonen. Vad sa du? Du har ju massa ballettbilder på telefonen. Har jag det? Ja, och så har du ju den där Svansjön som du lyssnar på i bilen alltid. Jo, men bara för att jag gillar musiken så behöver inte det betyda att jag har dansat ballett liksom. Om vi får en bra placering idag. Yes. Bjuder på en liten ballett då på kastdäcket. Yes. Piruett. Heter inte pliké eller något sånt där? Jag bjuder på det. Bra. Vad bjuder du på om vi placerar oss bra idag? Ja du. Jag måste tänka vad som är min vanliga repertoar. Vad vill du se? Jag skulle vilja se... Jag kan säga som så här. Om Ja. vi vinner idag, Ja. då har du ett dopp. Inga problem. Ett dopp? Ja. Du badar? Ja. Då ska ni få se. På någon som inte är badkruka. Kommer vi tvåa? Ja. Ja, men jag kan tänka mig att bada då också. Alltså det är galet hur vackra de här fiskarna är alltså. Otroligt fina. När jag var tonåring tyckte jag att det var jättekul att spela dator. Ja. Tills en dag när jag kände att jag fick liksom en överdos på det här med datorer och tv-spel och allting. Ja. När jag var ungefär 16. Och jag hade ju alltid fiskat hela livet. Så det kände jag att det är helt värdelöst att kasta bort all den här tiden med att liksom sitta och spela dator eller Nintendo eller vad man gjorde. Tänkte jag att nu, den tiden ska jag istället lägga på att fiska, för det är mycket roligare. Och det kommer jag vara jätteglad för en dag att jag har gjort. Ja. Och då slutade jag spela dator och började fiska. Och det är lite det som har lagt vägen till den här karriären så att säga. Ja. Så det var en väldigt reko sak av mig. Ja. Nu är en fin abborre på. Bara för att jag inte spelat dator. Den här kom in på våran... Det är en uppgradering. 07. Bra start av både Westin och Abu, och nu handlar det om vem som lyckas trolla fram de allra största exemplaren ur Västerviks skärgård. Rappala verkar ha känt hur vindarna blåser och rör sig mot grundare vatten. Vi har gjort en lång förflyttning, så nu har vi gått från det djupare fisket till ett inlopp till en mar där vi vet normalt sett ska kunna stå abborre. Fiska grundare, fiska mycket gräs,
Just nu fiskar vi med beten som dels skapar en reaktion och även imiterar den vanliga basfödan. Så vi får se vad som händer, men vi ska försöka lura upp ett gäng as här. Jag ska prova att ställa på ännu mer. Ja, För det går ju... sitta. Den borra? Nej, det är en gädda. Ja, gädda. Så kör vi vidare. Inte de vi ska ha. Men det här är lite av det här grunda fisket, att gå igenom x antal gäddor på någon stor abborre. Så att vi kör vidare. Ja. Nu är det borra. Nej, det är gädda igen. Nu är det gädda. Vet när den här monstret där inifrån stryker Där var förbi? uppe, ser du? Ja. Nu. Det är bättre gädda. Jävlar, sådan. Där var nu. Det där var en bra fisk. Nej, vi åker härifrån. Snart har vi inga prylar kvar. Nej, men det är jävligt att det är överallt så här. Men man får abborre, puff, gädda. Abborre, gädda. Fast nu är det bara gädda. Ja. Gädda. Ja, jag hann undan, såg du? Ja, men det var också sådär as. Vilka skills! Hur ofta, alltså det där är imponerande. Jag är en gäddfiskare ute i fingerspetsarna och det är min game. Och nu instinktivt så vet jag att jag vill inte ha dem för att de drar av linor och grejer, så rycker man undan. Det är fan coolt. Vi har bommat helt på borren på det här stället och åker till vår nästa spot. Vi håller våran gameplan helt och hållet, vi får ingen panik. Men det är dryga timmen kvar till lunchrapport, så vi hoppas, vi kommer hinna till nästa spot och hoppas kunna få några fiskar som vi kan rapportera in. Kör vi. Vill du ha kaffe? Ja, det skulle fan vara gott. Ja, Jag är så stressande att tävla i fiske. ja, jag ser att du är det. Var inte det nu. Det är inte, gräset är inte gröna på andra sidan. Nej. Det är glassligt, alltså ännu värre. Va? Kaffet är inte med. Det är bara en termos här i. Fram den där, om du vill ha kaffet, det är bra. Den står fan kvar. Inget kaffe med? Nej. Har vi varmvatten? Ja, varmvatten och maten. Anledningen tyckte jag det var lite oschysst att inte erbjuda dig kaffe. Helt otroligt. Knappast första gången. Tänk om vi kan hitta gäng fina borrar nu. Borde köra härifrån så vi precis... Ska du säga att du kör upp till max 7-8 meter och så lägger vi oss där? Nej, jag skulle nog säga att det var lite sämre än väntat här inne. Var det. Vi sa ju till varandra att vi kan helt omöjligt misslyckas med att få 5 fiskar mellan 5 och 7 hekto om vi åker hit. Men vi borde kunna få någon sån där 8-9 hekto. Eller kanske en kilo till och med. Men det var ju inte riktigt vad vi hoppas på. Då tycker jag vi ska lämna det här egentligen. Då ska vi dra 5 jigkast var här bara djupaste stället. Sen byter vi område. Vår tilltänkta plan, vi måste diskutera vad som vi misstänkte lite. Att, det ligger 2 andra båtar här som är med i tävlingen. Det är både Westin och Team Abu. Så vi byter och kör ett litet ministälle vi har som de inte har varit på. Och sen ser vi på lunchrapporten ungefär hur de har haft det i alla fall. Men det är ett tätt ställe där. Men... Ska vi bara crank them up. Abborren står väldigt koncentrerat så att det kan liksom stå ett stort stim. Men det gäller att hitta dem i den här viken. De verkar inte stå där de stod sist vi var här. Kolla här vilket djup det blir här. Precis här allting står. Precis här de skulle stå. De är inte här. Söder Sportfiske, som är vana vid att deras planer går i lås, verkar stöta på problem. Och nu börjar laget vackla.
Vi kommer inte lägga enormt mycket tid här inne om vi inte hittar de här. Vi kommer behöva åka upp och typ fiska på den där kanten istället eller någonting. Bara Ja, ta några kast. Nej men alltså där. In mer mot den där kanten där de driftar förbi. Kolla hur det ser ut där. För det finns inte en chans de bara gått ut härifrån. Trots att Rappalabåten inte lyckats registrera en enda abborre ännu verkar de vara riktigt lugna och självsäkra. Nu, framme vid sista stället innan lunchrapport, och då bara måste fisket lossna. Borre. Är det? Det är en bra borre. Och en gädda försöker ta. Nej, det är likadan borre efter. Ja, vänta då. Ta här hoven då. Ta han. Bra Mikko. Det var likadan efter. Eller jag kan vara större för att jag trodde det var gädda som försökte ta. Jag är säker på att vi får fullt papper här som sagt. Så. Men om det är så där, då lägger vi upp den här nu. Ja, så nu får vi den ta ligga. lite och så får vi... Fy fan vad skönt. Nu har vi precis spräckt nollan. Mikko tar den här och det är en efter. Och här är ett område vi har haft bra tid. Där var de uppe på jaga. Det var märkbart större än den som följde efter. Nå tälonen ner här. Ja, här var ner. Ja, men vi måste gå ut lite till så inte vi kommer vända hela båten så vi kommer stå där vi... Ja. Nu, nej. Du fick ju din precis tillbaka där. Ja, typ 10 meter från land. Kasta i linje med land. Men det hade varit riktigt gött att kunna pang 3-4 stycken nu. Ja. Tror vi kommer få här. Nu sitter borre. Bra. Kastar vi dit. Åh, vad försiktiga de är. Den här... Bättre? Nej. Ja, men lite bättre. Jo, lite bättre än den första. Bra. Nej, det var typ samma. Det är samma. De ser större ut i vattnet. Sitter den också? Har du också? Ja. Double först för dig. Skönt. Ja, riktigt skönt. Ja, den här är... 360 GT. Ja, innan. Det är likadant. Det är 1000 bröder. Vet du var den här sitter fast någonstans då? Han har svalt jiggen så långt ner som satt fast i Sverige liksom. Men kul. 360 GT. Nej, det här är bara psykologi. Ja. Vill jag ändå byta ut dem där, men Ja. känns jävligt nice. Vad försiktigt de tar. Ja, Fast, inåt. fast min hade ju också tagit hela jiggen och satt bra. Men det var ju ett försiktigt take. Jag kör 7 gram nu. 10. Bara suger in den jätteförsiktigt nära botten. Ja, jättenära botten. Jag tror skulle jag ha för tung skalle nu så tror jag inte man får dem. Nej. Sitta. Bra. Den här är bättre. Är det bättre? Ja, det är nog. Eller så är han stark. Ja, hjälper du till ifall att... Ja, den här känns fan bättre. Oh ja. Nu är jag lurad. Den går ut. Ja, det är en bra borre. Brax. Nej, Nej, det är en stor borre. Ja! Har du han? Skönt. Som här är behövlig. Nice. Jag såg inte ränderna på den. Jag var säker på att det var en brax. Jag bara, fan trött jag blir. Fy fan, det var bra. Jiggen helt borta. 360 GT. Vi har hittat en flack som producerar och vi har fått 3 stycken på 32. Och den här är lite bättre. Vi ska mäta. Ja, det är säkert fisk lite överallt här. Men vinden trycker ju också... Nu sitter jag. Nej, tappad! Det var en bra, såg du? Spöböj. Det kan ha varit sån som jag fick nyss. Oh, han satt ju ordentligt. Nu är det gräs. Åh! Ja, den var bättre borre. Självförtroendet betalar av sig och nu börjar de äntligen få lite häng på de andra båtarna. Samtidigt trummar AB-båten vidare i maren de delar med Westin. Vem går vinnande ur den här fighten idag?
alldeles fantastiskt, den här 7/6 svartsunkespöt. Medium aktion, ganska mjukt. Tillsammans med den här katten får man den här perfekta aktionen. Så när man jerkar så liksom, det här spöet där, det är lite saktare. Så att jag får den här liksom farten på betet, att den liksom vänder runt i vattnet. Och det är helt oemotståndligt för de här abborrarna. Alltså, jag dammar upp så mycket fisk på katter. Funderar på att åka över till Westinbåten och fråga om de vill låna några Berkeley-beten. Men man ska inte säga för mycket. De kan faktiskt ha större fisk än oss också. Men när fisken reagerar så hårt som de gör på katter nu, då vet man att man har rätt. Och då brukar det ofta fallet vara så att man fångar både de minsta och de största. Man bara fångar allt när man träffar så här rätt. Och jag är tveksam till om de har något som är så här bra. En annan grej som vi har hållit på nu med för crankbait-fisket är ett spö som heter Finesse Crank. Som är inte riktigt som de amerikanska crankbait-spöna. De är mer designade för att fiska med fluorkarbon, medan vi i Skandinavien fiskar nästan uteslutande flätlina. Det här spöet kompenserar det lite grann. Det är lite mjukare så att man inte tappar fisken när det är 2-3 krokar. Det är lätt att de bänder sig loss och kastar kroken. Plus att den mjuka aktionen, den är lite mjukare i toppen. Det gör att wobblen får helt fritt att simma. För varje gång den gör en utåtsvängning så drar den ju linan. Har ett helt stumt spö, en helt stum lina, så hämmar du gången och den blir mycket tajtare. Har du mjukare topp på spöet så får den en yvigare, mer svängande gång. Plus att man tappar mindre fisk. Och framför allt, det här spöet laddar extremt väl med beten runt 12-13 gram. Det är liksom, man känner att spöet jobbar, det gör inte ett styvt spö. Man kan kasta en wobbler med en kratta liksom. Men det kastar inte bra. Nu vred sig vinden ordentligt. Ja, det snurrar åt alla håll här. Shit. Det är inte lätt att sitta ner och fiska när det håller på så här. Shit. Oj jävlar. Jörgen, hoven. Hoven. Den här är fin. Oj, den här är fin. Den här är finare. Ja, här har vi kickerfisk. Dagens största. Ja. Yes! Guttan. Nice. Ja! Så ska de se ut. Ser ut som Quasimodo. Kolla på honom. Så ska de se ut. Så ska de se ut. Så vill vi att de ser ut. Rund är också en form. 9 blankt. Nej. Jo, den är 9 blankt. Snyggt. Snyggt. Ny toppfisk. Fan vad nice. Jävligt nice, men en lite bättre fisk nu. Vi har ju lokaliserat ganska stora grupper med medelstora fiskar. Den här stod bakom en grupp som var utanför vassen. Han stod precis i vasskanten. En liten offset-riggad 10 cm källtis. Riktigt fint. Du vet, där! Ja! Nej! Jo, det här är större. Det här är en bra fisk. Yes, hoppas inte det här är en gäddjävel nu. Här är en abborre, Henke. Det här är en finare. Det är störst idag. Helt klart om det är en abborre. Skulle jag säga att det är nog minst 7-8 hektar här. Långskaftet. Det är dumt att vi har elmotorn. Den måste vara större om den inte sitter konstigt. Ora, för fan, den här är fin. Yes! Ja! Det var största idag. Bra, de simmar här. Det är här vi ska ligga och det här vi kommer vinna idag. Nu har vi hittat dem. Det här är så jävligt bra alltså. Här. Nu Liknande något, va? börjar vi komma upp i storlek. Nu har vi hittat stället. Det nappar helt galet. Jag och Henke var
alltså helt förkrossad alldeles nyss. För vi hittade inte fisken, men nu hittar vi dem. Ja, den här alldeles nyss som typ 8 minuter sedan. För 8 minuter sedan. Nu har vi dem! Det bästa med Niklas är att han har sådana jävla toppar och dalar. Det är klart att man har. Topparna är jag så avundsjuk på. Jag är inte lika avundsjuk på dina dalar, men du är grymt. Kom igen, upp då. Ja! Nej, vi måste gå på 790. 790. Söders största fisk för dagen, 790 gram, och den tar de upp över 3 kilo. Fisket har kommit igång och samtliga båtar har bra drag just nu. Nu gäller det att sortera ut de allra största exemplaren för att kunna plocka viktiga poäng idag. Det vill jag inte ha. Nej, det vill jag inte ha. Vi har varit ifrån den där lilla. Så. Bra. Ja, oj! Också en fin. Ja, en fin. Den här är fin. Min är inte fin så. Den här är fin. Jag vet, den har tunga knyckar. Jag vet inte på den här. Den här är fin. Ja, den här kan vara större än den andra. Det är inte. Ja, den här är nog större än den andra, Henke. Det är soft, jag hoppas. I alla fall samma klass. Kom igen nu, vad är det nu då? Ja, den här är riktigt... Oj, kolla vad han går. Han är en riktigt fin abborre här. Det är lugnt. Det här är någon kilos fisk. Snälla vader, och vi behöver det. Åh, den är jättefin. Den är jättefin. Ja! Vad grymt. Yes. Jag ska kucka bort Lilleman här. Det är ingen kilos fisk, men det är en fin fisk alltså. Ja, det kan fan. Det är nog fan. Det är en kilos fisk. Det här väger 1 kilo. Jag skulle säga att det coola man ser nu, det är att det lilla sökbetet som vi har använt förut ger markant mycket mindre fiskar. Så det här kan vara 1 kilo faktiskt. Där har vi den. Störst fisk för idag. För oss. Och jag tror att det simmar många sådana här. Jag känner det på mig alltså. Den här 790 för oss. Den väger inte riktigt 1 kilo den här, men den är ändå en fin fisk alltså. Mycket kämp. Eller? 930. 930. 930 gram och tävlingens största borre hittills. Viktig fisk för Söders sportfiske och den lyfter laget en placering. Småttingar. Jävlar, det var bättre hugg. Här är en bättre fisk. Jörgen Hoven. Ja. Helt klart bättre. Den var annars redan. Ja. Ja, vad den kör. Ja. Och blir på den sidan. Här kommer den på andra sidan mig. Den är fin. Okej. Men nu. Jävlar. Okej. Ja. Men du behöver inte lyfta upp den. Nej. Nice. Snyggt jobbat, Danne. Det var ju superfin kondition av fisken. Den sitter i gällocket precis i kanten. I gällocket, den är godkänd. Den här. Så ska de se ut. Ja! Åh! 1-0. 4. 1-0-3. Nej, de säger det. 1-0-3. Rawbite. Ja, den har ju varit fenomenal i detta området av någon anledning. Ja, det är kul att den tog en som pass fin nu.
Westin hinner med nöd och näppe hova tävlingens första kilosfisk innan lunchrapporten. Nu gör sig lagen redo för att höra den aktuella ställningen. I ledning Team Westin som i sin sista fisk tog sig över 4 kilo totalt. På andra och respektive tredje plats finner vi Söder Sportfiske och Abu Garcia. Och här skiljer det bara några gram mellan pallplatserna. På fjärde plats Team Rappala som kom igång sent idag. De har en riktigt bra toppfisk men skulle verkligen behöva putsa till sitt snitt. Vi är inte ute och cyklar. Nej, vi är inte ute och cyklar. Sen är det så jäkla jämnt G. alltså. Vi fiskar ju i ett vatten där det inte sprutar upp kilosfiskar utan det är ju, men det är ganska bra snitt på abborrarna. Ja, det är riktigt bra. Det är imponerande. bra. Det är imponerande. Jag måste faktiskt säga att jag tycker Westin har fiskat extremt bra. Jag tycker inte det har sett ut som de har fått så mycket fisk. Vi har ju Ja. lite att kämpa för. Men alltså det Men vi har precis hittat fisken så jag tror vi kan vara med i fighten och poäng idag för att det var ju så här mycket 600 Ja. det kan vi få här. Ja. Vi kanske kan ha alla över 800 i Och det här slutändan. känns ju verkligen som att vi behöver inte flytta. Nej. Alltså, Nej. nej. Känns skönt. Men nu känner jag ju pressen för att de kommer krypande efter oss här nu. Ja, det är klart de gör. Ja. Klart de gör. Åh, vilken bra start! Gäller det att hålla i det. Gäller det att hålla i det här. Jävla bra start. Det var nice. Det var allt för idag. Missa inte nästa veckas avsnitt av Perch Fight. Flippan. Bra! Oj. Nice! Yes! En uppgradering. En uppgradering. Bra gubbar. Du vet väl om att all utrustning som används i Perch Fight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se. Om du gillar Perch Fight, lämna gärna en tumme upp och glöm för guds skull inte att prenumerera på kanalen.